Och nu börjar allvaret. Hej, det är jag som är Julia. Varför jag sökte in till kändisdjungeln, det var för att jag behöver lite mer utmaningar än vad jag hittade där hemma. Och ja, jag har ingen riktig taktik, men jag ska göra ett ärligt spel. Och jag tror jag ska kunna komma långt i den här tävlingen. Ja. Ja, hej. Alltså, jag är Anna Anke då. Jag har sökt till detta programmet för alla tror att jag är en liten kärring som springer runt och suger av mig hela tiden. Men det är inte sant, och jag ska bevisa det här, att jag kan mycket mer än manikyr. Tack. Hej, jag heter Monica. Jag har sökt in här för att jag behöver pengarna. Mina barn är där hemma och de behöver mat och så. Mest kläder, men vad ska jag säga? Jag är 34 år och jag kommer från, vad ska man säga, Jönköping kanske. Nej men oj. Hej. Ja, jag heter Karin och jag vill gärna söka hit för att kunna lära mig om alla skogens egendomar. Ja, jag har ju läst det mesta, men jag skulle vilja uppleva det också. Jag har hittat mat allihopa! Bäst att jag håller för mig själv. Sen blir jag blundig senare. Bara inte senare. Ska jag gömma det här så att jag inte ser att jag har min mat. Monica, jag hittat mat! Monica, jag vet inte! Kom nu, förut hittade jag ett svamp så jag lundar, va? Nu ska vi gå och titta om vi kan vara där. Här är trädet. Var det? Vad fan är det nu? Är det jävla... Det var fan svamp här för några minuter sedan. Är det en jävla Anna Anka som har varit där? Är det en jävla Anka? Det är jävla Anka! Ja, det är en jävla Anka! Det är en jävla Anka! Hon kan fan ta den svampen för sig själv. Jag vill inte ha något att göra med dem! Hej, vänta! Jag vill inte hitta Anka! Du ska hitta Anka och knäcka henne stav! Jag ska sluta. Fan var det där som var i våra skog? En jävla inkräktare! Han har nog tagit vår mat. Det är nog han. Om han har tagit det är han är som en räv! Om han har tagit min svamp, då jävlar. Swiper! Oh no! Ja, idag har det varit väldigt mycket bråk i läget. Jag vet inte riktigt, det känns inte så bra. Jag känner att jag har sagt saker jag inte menat, men jävla han kan inte komma hit och tro att vi ska leva ett jävla lyxliv här, va? Det är fan lite Hollywood som hon är härifrån. Hon tror att hon kan komma hit och bara suga av
alla pinnar, men det är fan inte samma sak som hemma. Hon verkar vara lite kort här ute i skogen. Jag såg att hon var på att bygga något in i skogen. Jag vet inte om det var någon slags träbarbare eller något, men ja, det kändes inte bra. Jag blev lite orolig. Jag kan inte riktigt lita på Anna Anka. Däremot Monica tycker jag väldigt mycket om. Det känns som att hon inte skulle prata skit om mig. Så det känns jättebra. Men ja, vi får väl se hur det går med Anna Anka. Jag tycker att hon ser lite plastig ut för att vara över 50 år, som hon faktiskt är. Ja, ja, men det känns bra. Mm, ja. Nu när jag går runt här och säger att jag bara kan suga av min mans kuk, jag äter faktiskt brosk också. Det är en stark, som jag sa förut i programmet. Jag ska slå ner den här lilla Julia, jag ska sprätta upp hennes lilla fitta. Minivaxad hennes ej. Hejdå. Jag tror alla folk tror att jag är så jävla ärlig och bara tror att jag aldrig snackar skit. Men den jävla Ankan och Julia, vad fan är det för people? Liksom, ja, jag vet inte vad jag ska säga, men den jävla Karin, hon är ärlig och så. Karre kallar jag henne för. Karre! Hejdå! Jag förstår inte varför alla ska bråka. Jag är jätteförstörd. Jag vill uppleva någonting, men så bara alla bråkar. Så jag är inte på någon sida. Jag vill bara lära känna skogen som min bästa vän, så att jag aldrig går vilse. Dess batteri har nått sitt ljus nu. Vad fan ska jag ta använda det? Jävla Anka, jag har fan inte sagt något! Tänk på mina barn där hemma! Jag har mycket mer än att äta brott och söka sparkar på slåss. Sluta! Sluta och bråka! Jag har inte att berätta! Jo, jag har bestämt mig att jag måste berätta en sak. Och jag är med! Jag är med. Vad är det ni ska berätta? Vänta, jag måste ha med mig Monica, min självkund då. Jo, alltså, jag har tänkt på det här länge, men det känns inte bra att vara här, så jag bestämmer mig. Jag sa inte att du skulle lämna kändiskungen. Jag sa det sist. Då vann ju jag. Vänta lite nu. Vem är det som behöver de här pengarna? Monica! Jag skojar bara, jag ser inte jag! Jag ska inte lämna kändisjungen! Jag ska vilja pengar till mina nätthusjungen! Jag själv vill lämna kändisjungen, jag letar efter de här två hamsarna, vad fan ska jag få bråk ifrån? Ja, det var utsiktad. Ja, men jag stannar upp kvar nu ett tag till. Pengar, för jag hörde att de sa att de ska lämna, så då vann jag. Och